Hej, vi är nu på Riverglade Caravan Park. Vi är i Tumut heter det. Och det är en fantastiskt fin sån här caravan park som ligger precis vid en sjukt härlig och så här rörlig och rörlig vet inte vad jag ska säga, men en sån här river, en flod. Och varför säger jag att den är rörlig är att man hör ljudet hela tiden, så det är super lugnande att bara sitta här på en av balkongerna som tittar ut över den här floden. För många av de här stugorna har utsikt över floden, så det är grymt fantastiskt. Jag kan bara tänka mig att man sitter här och skriver på sin bok eller någonting, bara lyssna på floden som går igenom här. Annars är det en jättefin caravan park som har olika typer av stugor. Allt från riktigt fina lyx nästan till lite mer basic. Man kan göra olika typer av fiske. Nu ska jag se vad fisken hette. Den hette trout fishing. Så det är väl tydligen en viss fisk och man kan kajaka vid floden. Nu ska jag se, har jag missat något? Nej, ja. Man kan, det finns jättefina så här walking tracks och naturen är sjukt fint. Jag ser precis här, det står 3 stycken hästar över floden som bara sitter och vandrar. Så det är ett jättehärligt härligt caravan park. Så att vill man ha lugn och ro, bara känna lugnet komma, så tror jag att det är ett jättebra ställe.